mina vänner, och välkomna till Kökets middag. Idag så ska jag laga Sveriges mest populära rätt. Och det är pasta med köttfärssås. Men just idag så ska jag göra den på ett äkta italienskt vis, så som man gör den i Emilia-Romagna, det vill säga Bologna, där köttfärssåsen kommer ifrån från början. Och då heter den ragù alla bolognese, och jag kommer servera den med tagliatelle, och det här kommer bli fantastiskt gott. Nu drar vi till Italien. Färsen som jag använder, det är blandfärs. I en original bolognese så använder man sig av ungefär 2/3 nötfärs och 1/3 fläskfärs. Och ofta är det faktiskt precis den blandningen som är i svensk blandfärs. Så då behöver man bara köpa ett paket med färs och ändå få liksom den här både mustigheten ifrån nötfärsen och det lite feta som rundar av hela såsen ifrån fläskfärsen. Nu ska färsen få lite fin färg här, och sen så kommer jag också gå in med tomatpuré. Och den ska ju fräsa lite, för att då blir den lite så här rostad och blir extra aromatisk och god i köttfärssåsen. Och sen så kommer jag lägga i 4 örter, och det är timjan, det är rosmarin, oregano och lagerblad, salt, peppar, vin, och sen får det här koka ihop till perfektion. Nu ska min ragu stå här och puttra i minst en halvtimme. Och har ni tid så låt den gärna stå där en timme eller två. Och så länge locket är på så kan man bara låta det stå och puttra för sig själv. Har man inget lock så spä på med gärna lite vatten så att det inte blir för torrt i pannan. Till den här jättegoda såsen så kommer jag servera pasta. Och det blir äggpasta i form av tagliatelle. Tagliatelle betyder helt enkelt skuren, och det är ju alltså för att de här är skurna som smala bandpasta. Och i Emilia-Romagna och framförallt i Bologna, där man äter den här såsen allra mest, så äter man den med just tagliatelle och äggpasta. Så det blir det hos mig idag, och den här kombinationen är underbar. Och tagliatellen kommer inte gå i här i kastrullen med vatten förrän om precis sådär en halvtimme, i alla fall här. För jag vill att detta ska få puttra färdigt. Och sen när det är klart så kommer jag bara blanda ihop pastan med såsen, riva på parmesan och servera. Det doftar helt underbart i det här köket nu, och jag blir i sinnena förflyttade till det vackra Italien. Och receptet på den här fantastiska goda tagliatellen med ragù al bolognese, det hittar ni såklart på köket.se. Så in dit, leta upp det här och laga hemma och njut. Ha en fantastisk dag. Ciao!